Framtidens fraktflygplan måste kunna ta mera last men ändå dra mindre bränsle. Det är alla experter ense om. Och visst finns det många nya idéer, men än så länge bara som skrivbordsprodukter och märkliga fantasifoster. Men å andra sidan, hur många trodde på bröderna Wright när seklet var ungt? Behovet av ett avancerat fraktflyg i framtiden börjar bli akut. I USA till exempel börjar flygplatserna för passagerare redan att vara överfulla. Så i framtiden behövs rena fraktflygplatser där containers på mekanisk väg lyfts på flygplanen. Redan under andra världskriget fanns tankar på ett enormt flygande transportfartyg som skulle kunna transportera soldater tillsammans med stridsvagnar i ett särskilt utrymme. Supermiljonären Howard Hughes byggde ett sånt. Det kallades grangåsen eftersom det gjordes i trä. Den här nutida versionen byggs säkerligen inte i trä, om den byggs alls. För tester med Hughes flygfartyg på 40-talet lyckades inte alls. Den flög i exakt en minut och sen var det färdigfluget. Det här kanske är framtidens mest effektiva fraktflyg med kapacitet att lasta 820 000 kilo med fyrkantiga containers på vingarna. Grundtanken om man konstruerar sådana här vingar, den är att kraftigt minska kroppsvikten på själva planet och luftmotståndet. Flygplansvingar har i princip sett likadana ut sedan flygets barndom, men nu är tiden mogen för en rundvinge. Lägre vikt och mindre luftmotstånd är fördelarna med konstruktionen. Och nu tror man sig ha den här frågan löst med en rundvinge som kan bli hälften så tung som en traditionell vinge med samma kapacitet. Och då behövs mindre och bränslesnålare motorer. Ett sätt att göra trafikplanen billigare är att låta två jättelika flygplanskroppar dela på en vinge. Det här planet är i första hand tänkt för långdistansflygningar på cirka 600 mil utan mellanlandningar. Den här har redan testats och om 10 år kan en sån här syn vara vanlig på de internationella flygplatserna. Det här flygplanet kan utföra flera slags flyguppdrag med samma flygram, till exempel passagerare i en modul och emellan avdelningar för lastcontainers. I vissa fall kan den också bära hela stridsvagnar eller andra fordon ovanpå alltihop.